Simon, berätta lite kort om matchen mot Åtvidaberg. Vad var det som hände? Vi fick ett... Tycker vi hade matchen ganska bra, tycker jag. Sen så får vi ett baklängesmål på en hörna, tror jag. Där vi inte håller markeringen riktigt i andra bollen. Så vi får ju den chocken där i andra halvlek. Sen så tar vi ett snack i omklädningsrummet och tycker vi höjer oss i andra. Får in ett mål direkt, som tur var. Jag tycker vi kontrollerar matchen på deras halvplanen ganska bra. Och får in mål. Och de, sen så tyvärr så får de in två snabba där. Vi blottar oss lite för mycket, tycker jag. Går upp för många i försvaret och tänker inte riktigt smart, tyvärr. Ja, hur ser du på avslutningen? Nu är det tre matcher som återstår. Hur ser du på tabelläget? Det är klart att man... Man kollar på tabellen då och då, men som sagt, vi är ett otroligt bra lag. Vi har en fantastisk trupp och alltså, fokuserar vi bara på vårt spel så kommer vi ta de här poängen. Och självklart är Norrby den här matchen en otroligt viktig match, men vi vet vad vi kan och spelar bara vårt spel så kommer vi ta den. Hur skulle du beskriva stämningen i laget just nu? Alltså, självklart så är det alltid tungt efter match, men... Jag tycker vi studsar tillbaka på rätt sätt, om man säger så. Där vi lägger full fokus på matchen och tar lärdom av misstagen som vi gjorde. Så jag tycker den är stabil och nu fokuserar vi på nästa match och lägger andra bakom oss. Ja, nästa match är mot Norrby. Vad är dina tankar om den? Jag har inte riktigt koll på Norrby. Jättebra. Men de ligger ju över oss nu, tror jag. De tog en viktig trea senast. Som sagt, vi går ut och spelar vårt spel, så är jag övertygad om att vi kommer att få tre poäng. Tackar jag så mycket. Tack väl.